Vad fan får jag för pengarna? Den högst berättigade frågan ställde Leif Östling, tidigare ordförande för Svenskt Näringsliv och VD för Scania, bland mycket annat. Och för det så fick han en massa oförtjänt skit. Men lyckligtvis så har han gjort verkstad av sitt snack och startat den så kallade Kommissionen för skattenytta som ju jobbar just med att svara på den frågan för oss alla svenska skattebetalare. Och i lördags så kom han med en debattartikel som åtminstone delvis svarar på den här frågan. En av sakerna vi får är många, ofta små och ofta märkliga myndigheter. Myndigheter vars förvaltningsanslag har ökat med 82 miljarder på drygt 10 år. Man skulle kunna skrota ett drygt hundratal av just de små myndigheterna och dels då få bättre pang för pengarna men kanske också bättre, mer ändamålsenlig verksamhet i de myndigheter som faktiskt blir kvar. Vi ska titta på varför det kan vara en vettig sak att göra och på ett konkret exempel på när just en sån här pyttemyndighet får i uppdrag av regeringen att sväva iväg rätt långt från sitt ursprungliga uppdrag och lägger ansenliga mängder skattepengar på att podda ihop med en välbetald komiker. Och jag vill som vanligt gärna att du sitter ner med mig även om du misstänker att du inte håller med mig. För att det här är inte, eller borde i alla fall inte vara, en höger vänsterfråga Oavsett om du är vänsterpartist eller nyliberal, oavsett om du vill att skatten ska vara hög eller låg, så borde du vara intresserad av att få ut så mycket som möjligt för dina skattepengar och irriterad på den byråkratiska sörja som eventuellt står i vägen för att det ska hända. Men nu kör vi! Det är fredag igen och alltså dags att sitta ner med mig, Jesper Sandström, för att titta på en aktuell politisk händelse. Skulle det vara så förresten att du under videons gång känner att ah, “fan det här var ju vettigt”, då får du förstås gärna trycka på den lilla gilla-knappen här nedanför videon och på prenumerera och på klockan som dyker upp när du gör det. Då får du mer av mig en gång i veckan och så blir Youtube-algoritmen glad och visar videon för ännu fler människor. Så alla vinner. Nå, i alla fall. Till veckans händelser då. Leif, vad fan får jag för pengarna? Östling, har plockat fram storsläggan. Lägg ner alla pyttemyndigheter. Kom igen nu britt i för fan! Säger jag. Eh, jaha, oj vilken skräll, en nyliberal timbro vill lägga ner myndigheter, tänker ni trött. Men alltså, det handlar ju inte främst om att i rödaste rappet lägga ner myndigheter för att kunna spara pengar och sen sänka skatten, utan det handlar också om något större än så, om hur staten ska fungera och vad den ska göra, för att det är ju något som rimligen borde gå bortom det vanliga höger vänster käbblet. Oavsett om man tycker skatten ska vara hög eller låg så borde man inte tycka att den ska slösas bort. Man får kanske påminna sig om att eh, Leif Östling, uppvuxen i Luleå där undertecknad nu också bor, inte är urtypen av en borgarbracka direkt utan faktiskt i sin ungdom var med i SSU. Och som den gamle sossen Gustav Möller förmodligen inte sa men som man brukar påstå att han har sagt eftersom det är en klok och slagkraftig fras som nog sammanfattade ungefär vad han tyckte Tip. Varje förslösad skattekrona är en stöld från folket. Men, säger kanske någon nu, det kan väl visst vara en höger-vänster Den myndighet som en person tycker är helt nödvändig kan väl en annan person tycka är helt onödig av just politiska ideologiska skäl. Och jo, visst är det så. Jag kan väl till exempel tycka att det går alldeles utmärkt att verka för ett mer jämställt samhälle utan att för den skull har just en jämställdhetsmyndighet. Eh, där skulle nog till exempel Gudrun Schyman tycka annorlunda. Och det ska vi också titta lite närmare på. Alltså jag tror att det är problematiskt att tänka så att ja, om vi har ett samhällsproblem så ska vi också ha en myndighet för att hantera det problemet. Främst då för att det faktiskt finns en massa saker som myndigheter inte kan göra särskilt mycket för att påverka och då urartar deras verksamhet mest i hopp och lek för skattebetalarnas pengar. Eh, och apropå just det och just jämställdhetsmyndigheten i synnerhet så gjorde jag en video förra året om kostnaden för alla Sveriges myndigheter. Eh, den borde ploppa upp i rutan här. Det var den andra videon jag någonsin gjorde och den innehåller ett pinsamt fel som du kan få guldstjärna om du hittar. Men eh, den ger en lite annan sorts djupdykning D där berättar jag bland annat om när jämställdhetsmyndigheten brände smått hisnande 30 000 spänn per sida på ett högst tvivelaktigt och felstavat seriealbum. Men också, och det här är väl egentligen huvudpoängen i Leif Östlings text, också eftersom det här med att ha en massa små myndigheter ger väldigt mycket så kallade overhead varje liten myndighet ska ha eget kontor, eget IT-folk, jurister, ekonomer, kommunikatörer, you name it. Och när man då pekar på det här med någon enskild myndighet så är det alltid någon som tycker att just den myndigheten kanske har gjort något viktigt eller vettigt eller eventuellt skulle kunna göra det i framtiden. Och då hänvisar de till att ja men det är ju bara si eller så många miljoner, det är ju knappt en promille av statens totala utgifter. Hur mycket skulle vi egentligen spara på att lägga ner den här myndigheten? Och visst så kan man väl resonera men Tyvärr ligger det ju en hel del i talesättet många bäckar små blir till sist en stor å. Förvaltningsanslagen har som sagt ökat med hela 82 miljarder på bara ett drygt decennium. Det är fan inte kaffepengar. Eller ja, om man nu skulle räkna om det i kaffepengar enligt prisexempel från Coop i november 2022, Löbergs brygg mellanrost, så är det kaffepengar nog för knappt åtta koppar kaffe till varenda människa i hela världen och barn ska ju inte ens dricka kaffe. Men en hel del alltså. Men till det konkreta exemplet då. Fröet till den här videon såddes i min hjärna för flera veckor sedan när jag fick reklam för en podd från en myndighet som råkade vara just en av de här pyttemyndighet som Leif Östling pekar på i sin debattartikel. Nämligen Myndigheten för familjerätt och föräldraskapsstöd. För det första så hajade jag till lite över själva namnet. Dels hade jag aldrig hört det och dels kändes det spontant lite mysko att vi skulle behöva en separat myndighet för just familjerätt och stöd till föräldrar i ett land där vi redan har en uppsjö av olika sociala myndigheter. Så jag började rota lite och vips syntes vad som nog tyvärr är en ganska vanlig och återkommande historia i Myndighetssverige. Myndigheten började sitt liv med ett ganska smalt och tydligt definierat uppdrag under namnet Myndigheten för internationella adoptioner. Ett lite komplicerat och snårigt område som det kanske kan behövas en smal specialistmyndighet för. Men sakta men säkert så blev uppdraget bredare och luddigare och vips så sitter vi här med en myndighet som satsar våra surt förvärvade pengar på att göra reklam för mig eh, om att jag borde lyssna på en podd som heter Småprat om stora frågor med fokus på att barn utsätts för rasism, homofobi och annan diskriminering. En podd där skådisen och komikern Norel eller refai intervjuar personal från myndigheten och inbjudna experter. Att den här podden på totalt åtta avsnitt blev till, det har sin grund i ett regleringsbrev för 2022 där myndigheten fick en miljon kronor för att citat “se över, inhämta och sammanställa kunskap i stöd och informationsmaterial om hur vuxna kan prata med barn och unga om rasism, liknande former av fientlighet och hatbrott”. Hur mycket exakt det här har kostat, det har jag inte lyckats få klarhet i men en av myndighetens kommunikatörer berättade i telefonsamtal att bara de rena produktionskostnaderna, det vill säga inhyrning av teknik och så vidare för podden gick på ungefär 40 000 spänn. Det är rätt saftigt för åtta poddavsnitt av den här kvaliteten. Det råkar jag veta eftersom jag jobbar med att producera podd varje vardag året runt. Och vad det kostade att ta in Norelle Refai det vet jag inte heller med säkerhet men med tanke på att omsättningen i hennes bolag har legat mellan drygt 3 och drygt 4 miljoner om året de två föregående åren så får man väl gissa att hon inte jobbade gratis precis. Och enligt den slutrapport som myndigheten publicerade den 28 februari så hade de som sagt en miljon kronor att röra sig med totalt. Hur mycket av den här miljonen som gick åt det framgår inte heller i slutrapporten och det var inget som myndigheten lyckades skrapa fram under de dagar jag har lagt på att skriva det här manuset. Men man kan väl gissa att det gick till ungefär som det brukar gå till när myndigheter får en viss summa i anslag att man passar på att bränna pengarna efter bästa förmåga för annars kan det ju visa sig att man inte behövde dem riktigt så mycket och därför får minskade anslag nästa år. Och jag menar visst, det här som togs upp i podden det kan väl mycket väl vara sånt som är bra att prata om och uppmärksamma men är eller borde det vara en del av den verksamhet som en statlig myndighet ska ägna sig åt? Nej, är mitt svar på den frågan. Det finns redan en uppsjö av poddar som diskuterar sådana här frågor och det är utan att programledas av välbetalda komiker som ska åka till Skellefte där myndigheten ligger på skattebetalarnas bekostnad. Och i slutrapporten så framgår det dessutom att podden har fått 3049 lyssningar på tre veckor. I mina ögon så låter det inte jättemycket. Det är ungefär lika bra spridning som min allra första video här hos Timbro fick på samma tid med jävligt mycket mindre budget och med ett sävligt och vid tillfället ganska ovant CP, undertecknat som enda dragplåster i kontrast då till en av Sveriges mest kända komiker. Och myndigheten tror att de över tid kommer att få betydligt fler lyssningar totalt och det vet ju ingen men om vi räknar väldigt snällt och gissar på att det la landar på drygt tre gånger så många lyssnare totalt och antar att hela projektbudgeten har gått åt, ja då blir det alltså en mille för 10 000 lyssningar eller 100 spänn per lyssning. Kanske finns det de som tycker att det är rimligt men eh, jag har svårt att sälla mig till den skaran i alla fall. Vi kan inte, oavsett vad vi själva tycker är viktigt, oavsett vad vi nu kan ha för vitt skilda åsikter om politikens prioriteringar, önska oss en myndighet eller en myndighetsdriven podd eller annan satsning för att uppmärksamma varje liten fråga som eventuellt kan vara viktig. För att resultatet det blir inte något utmärkt uppmärksammande av våra hjärtefrågor eller något särskilt bra värnande av dem utan det blir mest bara en byråkratisk sörja där pengar som hade kunnat göra mycket större nytta på annat håll mest rinner iväg i så kallad overhead. Svulstiga hemsidor, kommunikatörer som ska övertyga världen och skattebetalarna om varför just deras myndighet är superviktig och så vidare och så vidare. Och just därför, eftersom många av de här myndigheterna gladeligen skulle slåss för sin egen överlevnad med skattebetalarnas pengar, så ligger det nog någonting väldigt vettigt i Östlings konkreta förslag. Fram med storsläggan. Avveckla alla 141 pyttemyndigheter, pang boom. Låt en utredare titta på vad som kan överföras till andra större myndigheter och vad som inte alls behövs längre. Det skulle sannolikt kunna spara rätt saftigt med skattepengar. Magdalena Andersson trodde under sin finansministertid att man kunde spara in cirka 10 miljarder i statsförvaltningen. Och som vi ju vet vid det här laget så var ju hennes regering inga direkta supergenier när det kom till att hålla hårt i slantarna så att den egentliga siffran är förmodligen betydligt högre än 10 miljarder. Om du tänker på att en myndighet fick en miljon till ett så jämförelsevis litet projekt som i exemplet här ovanför. Då är det ganska lätt att se att det kan finnas pengar att spara på 140 dylika små myndigheter. Och det behövs nu när svensk ekonomi beräknas gå knackigast av alla i hela EU och regeringen vill sänka skatter och sannolikt behöver och absolut bör göra det för att få fart på ekonomin. Och som varje god hushållsekonom och lyxfällande deltagare vet, får man lägre intäkter, ja då behöver man också sänka sina utgifter. Eh, som Leif Östling kanske hade uttryckt det på sin klingande lule-engelska. Jag älskar att lyssna på hans engelskspråkiga föreläsningar och framföranden. Och förlåt på förhand Leif, jag hoppas att du inte tycker att jag vantolkar eller driver med dig men eh, så här. It's not about the money you make but the money you keep. Eh, eller som vi säger i Sverige kanske, det är inte de stora inkomsterna utan de små utgifterna man blir rik på. Vi kan väl leka en lek förresten för en gångs skull. Lämna förslag här nere i kommentarsfältet på vilken myndighet ni helst skulle lägga ner eller för den delen om ni är lite mer pervers lagda eller bara har en väldigt bra motivering vilken ny myndighet ni helst skulle vilja ha. Eller om ni vill att jag ska titta närmare på någon särskild myndighet i någon kommande video. Ja, hörni, det var allt jag hade att komma med den här veckan. Kom som sagt gärna ihåg att gilla, dela och prenumerera och sprid gärna videon om det nu var så att ni tilltalades av budskapet. Eller om ni inte alls gjorde det och om ni vill hänga ut med mig som en idiot. All reklam är bra reklam som de säger. I sociala medier så hittar ni mig på Twitter där jag heter det jag är, alltså CP Jesper. Eller på Facebook där jag heter det jag heter, alltså Jesper Sandström. Och ses vi inte där så ses vi väl nästa fredag hoppas jag. Det gläder mig djupt att ni sitter ner med mig. Tack för den här gången.